Här var Tor Modén med Carl Evert som textförfattare. Han talar och sjunger på Sonora, den svenska skivan, genom Centrum Radio. Lyssna och handla. Hallå, hallå, barnsdagstombola. Vill ni ha en lycklig lott här i livet så kan ni köpa den hos oss för ett par kronor. Det är bara att välja det. När kungar kan avstå sina kronor så kan ni också göra det. Hjälpsamhet är tidens lösen, särskilt när det gäller de små barnen. Vi har alla varit barn och så småningom så blir vi barn på nytt. Så därför behöver vi inte tveka att räcka ut en hjälpande hand och ta en eller flera lotter. Det är bara att välja det. När man förenar nytta med nöje så gör man en glad välgärning. Alltså, mina vänner, köp lotter med vinstnummer på. En bil eller penta ni kanske kan få. Köp lotter, ty ni skall förstå att det bringar lycka och sol åt de små. Ja, här var det stora, härliga, strålande vinster och små, små, trevliga nitar. Det är bara att välja det. Vill ni ha för 40 000 kronor obligationer eller en symaskin? Ja, det är bara att välja det. Och så komma i rätta ögonblicket förstås. Just nu kanske den där villan ni går och drömmer om ligger inrullad i den lott som sträcks emot er. Tveka inte, ta den med samma. Ett eget hem med guld värt, som skallen säger. Man ska bygga på turen. Ni har ingen tur, säger ni. Har inte haft, menar ni. Idag har den vänt sig, det kan ni skriva upp. Tur och retur, skulle man kunna säga. Nu är det jul igen, lyckans jul, ja. Och då ska man låta både det och pengarna rulla. Här kan ni få allt vad ni vill. Det är bara att välja det. Tar ni en nit så har ni framtiden tryggad. För då har ni 50 000 som en liten ask. Ja, det vill säga, om ni är nitiska nog att ha det rätta. Det är bara att välja det. Pröva lyckan och kom hit med kronor två. Det är något för barnen att få. Ni med lotter bör förse er, öppna era portmonnär. Det är barnens dag idag. Om mig lyckan ler mot eder, vad gör det när ni bereder barnen glädje överlag? Idag, idag, det är barnens dag idag. Mer klingande valuta kan det på sin ö få njuta utav sommarens behag. Idag, idag, ett goda hjärtelag. Ska ni visa inget plotter, fram med pengarna, köp lotter. Det är barnens dag idag. Så det är bara att välja det. När ni nu hört Tor Modén i Centrum Radio på en sonora skiva, tar vi fram portmonnaierna igen.